Churri har levererat passningen. Var är pucken? Och jösses var nära. Han låg alldeles fri vid mållinjen. Var är pucken nu då? Ja, det är ingen människa som kan tala om vad pucken är. Men domaren menar på att det är mål och svenskarna är upprörda. Schweizarna jublar för att de har kvitterat. Ja, det bör de nog vänta med en liten stund här. Det här kommer granskas såklart. Sex mot fem spel. Det är Fiala som skjuter. Enrot, han får inte tag på pucken i det här läget. Får håller koll på pucken. Kommer den trilla ut här precis. Där ännu, är den ju helt fri. Ännu har inte domaren blåst. Och där ser vi in. I frågan om domaren skulle kanske ha blåst i det här läget. Jag tror inte Sverige hade kontroll eftersom det var en avvaktande utgift. Nu rör då Sverige pucken så ska ju den blåsas av. Men där var... Hela pucken måste vara över mållinjen. Här har vi ju bättre bilder. Där var den inte över, va? Nu bryter de helt plötsligt med kameravinkel här. Ska vi se om ni får se det här då? Den är omöjlig att se där. Det verkar som att de tänker drömma mål utan att ringa på det. Jag ställer mig frågan till det här läget eftersom Sverige har... Nej, men Sami, de måste ju ringa på. Titta, en videomål domaren tänder lampan. Först åker domaren ut. Varför ringer han inte från början? Fullständigt uppenbart att de måste ringa på en pucken inne. Uppenbart. De gör det, Lasse. De gör det. Nu har vi bilden här som är lite bättre. Men inte över linjen. Nej. De dömer mål. Först, och först när videomåldomaren ser det här så trycker han på knappen och säger ni måste kolla på det här. Han tänkte döma mål. Då är det tur att vi har en videodomare som trycker på den knappen. Saftblandaren går igång. Tecken för domaren att komma in och nu kollar de på den här. Och för att förtydliga det, hela pucken måste vara inne över mållinjen. Det räcker inte med att en liten del av pucken är inne utan hela pucken ska vara över mållinjen. Titta noga nu. Där är den inte över linjen. Där... Ja, det är här, Lasse, ser du här? Ja, vi ser tittar läget här. Den är inte över linjen där heller. Ja, där är det. Hur är det här första läget? Och så kommer det en till, den fick vi inte se. Det är det här första läget. Det här tror jag att pucken... Det är de här de kommer kolla på om den är över linjen. Det är det läget. Det andra läget är det klart tydligt. Då har domaren inte dömt. Och sen är det den här situationen domaren dömer mål i. Titta på domaren här nu om vi får se det. Nej, det fick vi inte göra. Men där är inte över, den är inte över linjen. Den är inte över linjen, men om situationen innan det här, när Enrot får pucken på skridskon, det är mycket möjligt att den kan vara inne i det läget. Inte i andra läget, utan det här är första läget. Det här, titta på skridskon längst bak, som är bakom mållinjen. Där, ser du det, Lasse, ja. Precis. Där är det läget. Är den inne eller inte? Och det har domaren gjort bedömning att den är, så han dömde mål. Ja, han skulle släppa pucken. Han skulle precis släppa pucken. När de tryckte på knappen och sa, släpp inte pucken, människa. Då är det underbart att han har möjlighet att trycka på knappen vid med domaren, för då reder vi ut det här. Vi är dock lite förvånade att domaren faktiskt inte blåser av. För att pucken som jag upplever härifrån är under Enrots benskydd. Alltså den avvaktande utvisningen ska han blåsa av. Så nu håller vi på. Nu kommer beskedet om det är mål eller inte. Klokt. Det är alltså inte mål vilket de dömde från början. Men tack och lov finns det videomåldomare som stoppar den vitryska domarduon från en riktig domartavla. En riktig domartavla var på väg alltså. Ja, vi har det är powerplay här nu för Schweiz. Under tiden var det en avvaktande utvisning mot svensk spelare Oliver Ekman Larsson, om jag inte missminner mig. Så den ska vi i Sverige fortfarande sitta av såklart.